Välkomna tillbaka till vår kanal. Jag vill bara säga snabbt att jag tycker att ni ska kolla in på vår senaste video. Och för den är faktiskt jätteviktig. Och ja, så kolla in den. Men ja, idag ska vi göra en 5 saker vi stör oss på. Och det är vad vi båda stör oss på. Så det är inte vad jag tycker om. Vi stör oss liksom på nästan likadant. Men... vi kommer visa lite hur det går till så att det blir lite roligare. Ja. Men vi kör igång med första saken vi stör oss på. Andra saker vi stör oss på. Jag kan inte sova. Tredje saker vi stör oss på. Kan vi inte göra något? Nej, vi ska stå över nu. Nej, vi kanske kan gå ut. Det är för sent. Men... hudkrig. Nej. Men varför vill du sova? Ja, men det är nästan natt, Maha. Vi får sova nu. Klockan är bara 9. Nej, klockan är 2 på natten. Sov nu.